Nå, nu håller vi på här nära huset och stölpar något som det björkar det ved. Men att vi har en sån där högspänningsledning här ovanför det som är väl 10 kilovolt eller vad det kan vara. Och då går den här vägen här under. Och då har ju förstås varit många träd som har varit ganska så där nära. Och då har vi ju som använt handprincipen då att vi har haft ett sånt där rep som vi har kastat upp med en liten tyngd. Och det här runt någon kvist och så har vi som dragit åt en sån där ögla då som har förflyttat sig till högre upp då. Och så har vi som spänd på spänning färdigt och det är ju lite så det är nog nervöst när man har linjen som går just som den här nu som vi ska sätta ner det här såga med. Den här nu så var ju en sån där stor björk som var lite rutten och det här och lång nog, men den var ju nästan då inåt några meter ifrån den här linjen, så det var ju som enda sättet då till få en sån där förtöjning då. Men då hade vi nog här också några till. Där har vi en som är också kanske närmare 20-25 meter hög. Och där är en, så den hamnar vi också till. Jag vet inte, den där så är väl nog nästan så det är också frågan om att man måste ha förtöjning dit bakåt. Men allra minst den här så räcks nog direkt i linjen så att man vill ju inte ha några risker heller inte. När det är sådana högspänningslinjer inte. Men jag har ju varit, de här var ju ganska så där rutten så man har ju som bara lämnat och tänkt att nej, det får vara ännu. Så men nu då så tog vi tag i. Så nu ska vi försöka förtöja lite mer till den här. Vi tar den här först nu här så vi ska sätta repet på. Nå, nu kastar jag upp det här repet där i den här ena björken så på ganska hög höjd. Så ju högre man får det desto bättre kraft har man ju. Så nu kommer den där rörstumpen där ner så ska jag ta, dra runt en ögla då. Så. Nå, nu fick jag fast det här repet dit. De hade trev där men att det var så mycket kvistar där. Så. Men huvudsaken är ju förstås att för det här lutar ju mot linjen här nu nog. Men att då drar man det repet sidledes där då så får man ju mycket mer kraft. Och här är ju i alla fall här att det kommer inte då hit mot linjen. Men jag ska försöka provsåg nu. Nu har jag stälpt ju nog förstås men det fastnade. Men det for åt rätt håll. Men vi hade inte tänkt att det skulle far på den där sidan av grenen. Men det gör inte någonting då heller bara kommer ner så. Så inte få mot linjen. Den här första bjärken våran så fastnar ju. Så vi måste dra hem med traktorn då. Men att här nu i alla fall faller ifrån linjen. Men då gick den här andra som då. Den var 25 meter den här björken. Som han föll riktigt exakt han. Så nu han skulle ju ha farit hur bra som helst över linjen han om man skulle ha farit åt fel håll. Men det är nog mycket tillställas med sådana repen nu men att i alla fall så man vinner det säkra för det osäkra. Ja, det är en sån där
rörtyngd då, som jag kastar upp till sådana passliga kvistar. Men jag ska ta bort det här nu, så får vi börja kvista upp då. Nå ja, nu fick vi nu ner det här. Det här tre som hade fastnat. Så högg vi ett till, eller såg ett till. En björk som också fastnade. Men vi hade också repet i här för att han skulle ha räckt bra till linjen. Men då hade vi två som var fast. Men då hade jag då tänkt att om det här faller ner, så kanske jag tar med sig det här andra. Och så gjorde. Så det var nu som jag måste fara och hämta samma. Men att det gick nog bra då i alla fall nu så. För vi måste försöka dra ut dem i lite större bitar då, så man slipper. Men jag ska gå och stanna av från detsamma nu där. Så, men jag la fast det i kran och så drog jag ner ur stubben. Och så hade jag en sån där liten öppning där som jag slapp in med traktorn i. Så. Jag drog med kranens sväng. Med svängen, men att det var ju så mycket träder här och så jag hade mitt i alltihopa inne i träderna. Sådana kraftiga kvistar, men att när inte jag såg det var så högt upp, så jag måste dra så högt upp som möjligt så att kraften skulle gå upp på den där stammen. Men det gick nog bra nu, det blev inte något slangbrott åtminstone. Nå ja, nu fick vi nu då in traktorn hit från. Vi har en nu lite osågad, vi bara ställt och kul dem där. Det tog all uppmärksamhet i den här börjarfasen. Men båda två följde och så. Men jag måste ju ha på det här viset lite och så vi ska slippa efter dem där. Efter de där veda klubbarna. Så det är som så trångt här och så man kan inte börja hugga upp några vägar i. För det är så reslig skog så att det är så gammal skog så här. Men nu fick de då den här hit och den här hit och den här. Så att det är som lite nästan som man räcks till allihopa. Men ja, lite där är nu en torr gren och kanske någonting annat som vi ska ta. Så får vi nu då. Vi har ju tänkt på de här björkarna många år. De får bort dem när de är så nära linjer. Den här nu allra minst som var rutten så. Men det blev tid i vinter nu igen så det börjar snö. Men här har vi den där linjen som är som det stödlinjer som de satt nyligen här, som är 2 meter under. 2 meter under det här är väl någon sorts stöd som det här som är ganska, eller inte nu lågt, men att inte ska man nu fej på något mycket heller, så att jag brukar inte riktigt vilja lasta någonting från den här vägen. För när man har hon det, jag behöver bara fara en stock ända lite så tar det i. När de ändå är som det oisolerade högspänningsledningar. Men nu fick jag in traktorn hit så då det här så kan man lasta i lugn och ro då. Men det är ju så nära huset det här, så är det ju som inte någon fara, fast den är lite krånglar inte. Men det gick faktiskt bra. Vi fick 2 flugor på en smäll där när jag hade fastnat så jag drog. Jag tänkte annars att vi ska måste dra i här från vägen. Men att när man som sagt inte när gärna vill hålla på med de där högspänningslinjerna inte. Man kan nog göra bort sen. Nå ja,
Men det här filmen är väl bra som är genus, och tack för att ni tittade.